Jens Lapidus, kommer du ihåg det exakta ögonblicket i din skrivarkarriär när du för första gången kände dig som en författare? Jag kan väl säga att jag känner mig fortfarande inte så mycket som en författare, men jag kommer ihåg det första ögonblicket när jag började skriva skönlitterärt. Och då var det på det viset att vi hade en rättegång som hade pågått flera dagar i tingsrätten med tre unga män som var åtalade för att ha rånat några andra inne på en fest. Och vi höll på med den här rättegången. När vi kom fram till sista dagen så var det dags för ordföranden att reda ut vilka de här killarna var för att man ska kunna bestämma påföljden. Och då vände hon sig till dem och så frågade hon, vad gör ni om 5 år? Vilka är ni om 5 år? Och i vanliga fall brukade man ju få svar från unga personer att de skulle skaffa en utbildning eller försöka få ett jobb. Men de här grabbarna, de blev väldigt, väldigt upprörda. Och de reste sig upp. Jag kommer ihåg att häktesvakterna fick pressa ner dem. Och så började de skrika på domaren. Och de skrek så här, du fattar ingenting. Du fattar inte att det vi gör är naturligt för oss att göra. Och när jag kom hem den kvällen, som nu var ungefär 9 år sedan, då slog jag på datorn. Och jag skrev de första skönlitterära raderna i mitt liv. Och det är en kort berättelse, en beskrivning av ett rån inne på en fest. Men inte sett ur en polis som kommer dit i efterhand och ska utreda det här. Och inte heller sett genom ögonen på ett offer. Utan sett genom perspektivet på en kille som begår det här rånet. För jag tänkte att om det finns människor i Sollentuna i Stockholm för vilka det här är helt naturligt, så måste det också vara intressant att för första gången beskriva brott ur deras perspektiv. Och det var startskottet för hela mitt skrivande. Och det är ju väldigt intressant just ditt yrkes, eller din yrkesbakgrund som advokat. Kan du berätta lite om kopplingen just mellan din karriär och dina kriminalromaner? Ja, det är en väldigt stark koppling. Jag skulle inte skriva de böckerna jag gör om jag inte var verksam som advokat, tror jag. Därför att egentligen kan man säga att mitt huvudsyfte med de här böckerna det är att underhålla, och mitt andra syfte med böckerna är att flytta läsaren in i huvudet på människor som de annars inte befinner sig i huvudet på. Och för att kunna göra det så känner jag i alla fall att det är viktigt för mig att kunna vara nära de människorna, och jag är nära de människorna i jobbet, så att jag hämtar väldigt mycket inspiration från vad jag stöter på i mitt jobb. Och just det att vara nära personer, många karaktärer i dina böcker, de kommer ju från det forna Jugoslavien. Har du besökt några länder i den delen av världen? Jag har varit där på semester. Jag har varit ute på öarna Visovar, och jag har varit i Split, Dubrovnik. Men det är inte egentligen därför, för att jag tycker om att semestra där, som vissa av karaktärerna i mina böcker har jugoslavisk påbrå. Utan det har att göra med att under en del av 90-talet och 00-talet så var en del av den organiserade brottsligheten i Stockholm till viss del styrd av människor med sitt ursprung i forna Jugoslavien. Och eftersom jag har stött på mycket sånt i mitt jobb, så har jag då flera som vi kallar i Sverige för jugge-gangsters som har viktiga roller i mina böcker. Och man kan väl säga just när man tittar på din prosa att det rör sig från överklass till den undre världen. Finns det en betydande skillnad mellan brott som görs av liksom kriminella från den undre världen och från överklassen? Det där är en viktig, intressant fråga som jag inte är säker på att jag har svaret på. Men jag är väldigt fascinerad av att beskriva kontaktytan mellan, om vi säger, det övre och det undre. Och jag tycker också att jag ofta kunna se, när jag beskriver så kan jag ofta beskriva likheter, att sättet att tänka kanske inte alls nödvändigtvis skiljer sig så mycket bara för att man befinner sig i de övre skikten i samhället som i de undre. Så att för mig finns det egentligen ingen väsensskild skillnad. Men om man skulle granska mina romaner skulle man nog komma fram till att jag är mycket mer sympatiskt inställd till dem från de undre delarna än från de övre. Och det vet jag inte om det är något medvetet val eller om det bara liksom är att jag inte kan låta bli att vara på det sättet. Men så är det nog. Vi zoomar ut lite igen om vi fokuserar mer på dig som författare. Och tittar på andra författare. Vilken författare beundrar du mest i hela världen? Och du får inte svara dig själv. Nej, oj då blir det svårt.
Jag har flera favoriter och just det är svårt att säga en, men jag har ju blivit influerad av några, framförallt amerikanska författare. Det finns en som heter Dennis Lehane som har skrivit bland annat Mystic River och en bok som heter Patient 67, tror jag heter, Shutter Island på engelska, som jag tycker också ägnar väldigt mycket energi i sina böcker åt att beskriva staden. I hans, för hans del så rör det sig om Boston, där staden och stadens miljöer och karaktärer från staden blir viktiga, en viktig del av hans romaner. Och jag försöker göra samma sak med Stockholm. Så jag är väldigt influerad av honom och imponerad av honom. Förstår det. Och nu så vill vi också be dig bjuda in vår publik. Vill du göra det? Gärna. Vidimo se za Zagreb Bookfestivalu. Tack så mycket, Jens Lapidus. Tack.